Hej och välkomna allihopa. Jag heter Patrik Malmqvist. Vi tänkte prata om responsive webbdesign idag och gå igenom lite från vad det är och varför det är viktigt och lite råd på vägen på saker vi har gjort. Det är det vi tänkte prata idag här och jag och Frida. Ska vi se om vi kan få den att funka också då. Ja, Frida, kan inte du presentera lite grann? Ja, visst. Jag heter Frida Tors. Jag jobbar som art director på Mavic by Sigma. Mavic är Sigmas digitala kommunikationsbyrå och vi jobbar med att ta fram e-handelslösningar, webbplatser, mobila lösningar och vi jobbar även med digital pedagogik. Jag ansvarar för designen i de projekt jag är inblandad i och som har bland annat ett projekt just nu som har väldigt, eller för ett företag som har väldigt stor internationell kaliber. Jag kan tyvärr inte gå in på detaljer eftersom vi inte har lanserat ännu, men jag kan ge lite råd och så, lessons learned under presentationens gång om det här projektet. Tidigare har jag studerat och jobbat i USA. Bestämde mig för att flytta hem till Sverige 2010 i mars och har jobbat på Sigma sedan dess. Ja, jag heter Patrik Malmqvist. Jag har jobbat på Sigma i 7 år. Fram tills förra året så jobbade jag med egentligen bara ett stort system som heter minpension.se, den nationella pensionsportalen, som riktar sig till alla svenskar för att samla in pensionsinformation till alla svenskar. Så vi integrerar mot alla banker och alla försäkringsbolag och sammanställer det på webben till 1,6 miljoner användare. Så det är ganska publik sajt, mycket stort tryck. När orangea kuvertet är ute så servar vi den digitala versionen av orangea kuvertet också, så det är ganska stort tryck på Sveriges största direktreklamsrad i brevlådorna. Jag har lite samarbetspartner här i rummet som vi har jobbat och integrerat ihop med. Stefan på Volvo bland annat. Volvos pensionsstiftelse. Vi har haft förmånen att IDG utser de 100 bästa sajterna i Sverige varje år. Vi har haft förmånen att hamna på den listan 2 gånger. Så det är lite roligt när man jobbar med något sånt uppmärksammat och ansvarar för det när det är så uppmärksammat. Så det är vad jag har sysslat med. Så mitt främsta fokus över hela min karriär har varit webb. Sen 1 år tillbaka, vi har byggt massa mobilapplikationer och sånt också såklart åt min pension och pensionsmyndigheten bland annat. Men också ett gäng andra kunder. Så har jag jobbat med utveckling av mobilapplikationer. Men sen först i första så jobbar jag inte med teknikleveransen utan samordnar Sigmas olika affärsområden för att ta fram erbjudanden för mobila lösningar. Oavsett om det rör digital kommunikation eller strategi och verksamhetsutveckling eller teknik och appframtagning eller webbar och sånt där. Så jag är samordnande över hela alla affärsområden nu för tiden. Så, varför är då responsive design viktigt? Jo, om vi ska svara på varför-frågan. Webb. När vi tänkte för ett tag sedan på vad vi ska göra webb, då såg vi det här framför oss. Vi såg en användare som satt vid en desktop och surfade lite halvframåt lutade, aktivt, agerande när de skulle jobba och konsumera sin webb. Så ser inte dagens projekt ut och dagens användare ut. Utan idag så sitter folk tillbakåtlutad i soffan, surfar på sin tv. De har inte en mus, inget tangentbord. De kanske har en sån här liten att navigera med. De kanske ligger där och har en padda i handen, lite halvbakåtlutad, och swipar runt. Och vi har så många olika typer av enheter så vi kan inte veta och kan ta ställning till vilken situation användaren är och hur de egentligen konsumerar det hela. Och det är det här vi behöver angripa. Och om man då tittar på lite statistik och trender runt detta så kan vi se att det görs en undersökning utav svensk internetstatistik som varje år kollar på svenskarnas beteende. Och förra året så konstaterade de att 36% av alla svenskar använder internet i mobilen regelbundet. Tittar man också då på vad vi var inne på, det här med mobila bredband, en liten trend. Man kan ju se att fasta bredbandsabonnemang är... Det växer inte jättemycket längre, medan mobila bredband exploderar. Det här är förra årets, första halvåret 2011 i detta. Ser man internationellt sett så ser man att 2013, årsskiftet 2013-2014, då är det fler som konsumerar webb via, eller accessar internet via andra kanaler än desktopkanaler. Så om man ska börja ett stort webbprojekt av strategisk vikt idag som kanske tar 1 år att slutföra så ska man ju inse att
majoriteten av våra användare när det här är klart kommer vara mobilanvändare eller andra användare än desktop. Därför är det viktigt att börja fundera på hur man ska komma åt alla de här kanalerna. Och då kan man fundera på hur man löser det här då och hur man löser att komma åt själva mobilkanalen. Det kanske Frida kan berätta lite mer om. Ska jag ha micken nu då? Eller? Då kan du ha micken. Ja, så hur har det sett ut nu då innan? Hur har vi jobbat med att mobilanpassa webben? Det finns tre olika vägar man har använt. Och den första är att man inte gjort någonting alls. Utan man låter sina användare zooma in på sina mobila device. Och försökt att ta del av innehållet på det viset. Det har ju inte varit optimalt. Användarvänligheten har ju inte varit så bra såklart. Så det är ju väldigt, det ska man inte använda idag. Så vad gör vi istället då? Ja, ska jag vara med också? Jo, så har vi jobbat med att ta fram mobila versioner av hemsidan. Vilket är fortfarande i browsern, men man har anpassat designen så att den passar på en mindre skärm. Men det är en separat plattform, vilket innebär att lite skillnader där. Sen en tredje är ju då en iPhone-app. Och här har man då egentligen tänkt, man har satt fokus på enheten. För att när man tar fram appar så ska det ju då vara för både iPhone, Android, det är plattor och alla möjliga. Så det innebär ju att det är otroligt många olika lösningar som man måste jobba med att uppdatera på olika ställen. Det krävs olika kompetens för att göra det här. Så det har ju också ställt till med ganska mycket problem då, eftersom att det kommer allt fler enheter ut på marknaden. Och det där är väl en viktig sak att konstatera. Just den här kompetensen och kostnaden. Att utveckla webb är en teknik. Att utveckla mobil webb på det sättet som vi har gjort fram tills idag är en viss typ av kunskap. Och man löser dem inte i samma projekt. Det är olika öar av teknik, olika lösningar. Så uppdaterar man någonting där, så uppdateras det nödvändigtvis inte någonting där om det ska hända någonting i logiken. Och samma sak med apparna. En iPhone-app, men ska man göra en iPhone-app? Micke? Jag är strax klar med den här. Ja, det är bara... Jag står här jämte. Vi står nära varandra. Så kan man ju fundera på, ska man utveckla en Android-app, en iPad-app, en Windows Phone-app? Vart går gränsen? Det kostar ju jättemycket pengar att göra de här sakerna. Och det kanske finns en annan lösning på det. Och den tänkte vi komma in på nu. Ja, eller hur? Så responsive webbdesign bygger på egentligen tre byggstenar. Först är flexibla gridsystem, den andra är flexibla bilder och sen media queries. Vi kommer gå in på lite detaljer lite senare, men först tänkte jag att vi skulle kolla lite på exempel så att ni får en idé hur det här ser ut när man jobbar med responsive webbdesign. Vi har tagit ett exempel här som heter FoodSense, en sida. Det man egentligen jobbar med mest när man tar fram en design som ska sträcka sig över hela spektrumet storleksmässigt är att man fokuserar på sitt content väldigt mycket. Man måste se till att man kan sitt content, man vet hur man ska prioritera hierarkiskt och man har koll på sina användare. Det är liksom grunden till det här. En annan del är ju också hur man navigerar på sidan, vilket är väldigt viktigt och skiljer sig väldigt mycket mellan storlekarna. Om vi går vidare och kollar på de andra storlekarna då för den här sidan så ser man att man har använt sig av flexibla bilder. Att man ser samma bild men den förminskas i storlek i procent då. Och sen har man även då se till att man har prioriterat olika innehåll i den mindre versionen. Så att det viktigaste ser man först egentligen. Det bidrar ju till en hel del scrollning. Men det har man ju sett en ökning av. Och det är inte direkt något problem med det. Utan på en mobil touch device så man det här med below, above the fold, det finns liksom inte kvar längre. Och sen om vi kollar på navigeringen såklart så har man ju då sett till att det är lättare
att navigera. Man kanske inte kan visa alla menyval på en gång om man har en sån här liten skärm. Så då har man kommit på andra lösningar där man klickar på en menyknapp och så får man kanske de nedfällda istället. Så att man kan ju tyvärr inte visa allting på samma gång som man kan göra på en större version. Så det är lite sådana grejer man måste tänka på när man tar fram de här typerna av sidor. Ett typiskt exempel här är just kolumnerna. Jag har ju navigationen där. Medan när vi får lite smalare så lägger sig navigationen högst upp. Oj, ja, det blir helt... Så det är ett tydligt exempel. Jag ska visa ett annat exempel också. Det är den här. Jag tänkte jag ska visa den på flera device. Så vi kan se hur den ser ut. Här har vi i en desktop-version. Vi har en bred liggande padda som ligger där. Det här är byggt i något som heter Less Framework. Och det jag tänkte jag skulle visa till att börja med, det handlar inte bara om att få in det, rent squeeza ihop det, utan om vi tittar på navigationen här uppe så ska vi se hur den blir på ett riktigt litet device. Ska vi se, går upp. Jo, navigationen har även bytt helt typ av struktur. Den har gått från att vara ett pekorienterat när man har den i den stora skärmen så blir den, ska du ta mouse over för att få menyn att fälla ner. Det är väldigt musbaserad navigation. På en iPad eller en iPhone så är det svårt att göra mouse over på någonting. Så då har vi istället sett till att vi fått en annan typ av navigering. Där vi är mer touchvänlig, där det blir som knappar istället. Så det handlar inte bara om att få ihop det handlar också om att ändra navigationen. Och att samma navigation följer med på liksom alla ställen. Så det här var ett annat exempel. Om man tar och tittar på andra enheter här, element i. Den här breda som vi ser här. Samma breda här. Och det handlar om att vara flexibelt också. Man kan se till att bilden skalas. Men man kan också se till att på en liten device att det laddas en mindre bild. Så man inte behöver ladda en stor bild som man bara skalar ner. Och det var det som Frida var inne på. Att det är gridsystem, det är flexibla bilder så att vi laddar en rätt storlek på en rätt bild. Och så handlar det om media queries också. Det ska vi komma in på alldeles strax. En annan litet sista element jag ska visa här. Vi tittar på det här elementet. Tre stycken kolumner som vi tittar på. Och här är det bara en typ av. Och de är swipeable i sidor istället. Så de kan ändra karaktär också, elementen. Så det passar den typen av device där man kanske mer har en touchbaserad meny. Oj, nu börjar den klaga. Japp, det var lite exempel på, vi har ett annat exempel också. Jag vet inte om, Boston Globe är en annan som man pratar om mycket i responsive design sammanhang. Det var väl en av de första tidningar som anammade det här konceptet. Och det är lite speciellt eftersom den är väldigt content-tung. Den har otroligt många menyval. Och den här använder vi när vi för att få in lite inspiration för vårt projekt. Det vi kan se nu, om vi går ner i storlek. Så har man helt enkelt, istället för att ha alla menyval som man hade innan, så har man grupperat dem och kallat dem sections här uppe. Och sen har vi då en drop-down för alla de menyvalen som på den desktop-versionen var synliga då hela tiden. Så då, det är ett sätt att liksom lagra upp den här navigationen när man har väldigt många val. Så den här är väldigt bra att kolla på om man vill få lite inspiration. Ja, gridsystem. Det är en av de viktigaste komponenterna då när man jobbar med responsive webdesign. Är att man har en bas som man jobbar utifrån. Less Framework är ett exempel på det som vi använder. Här har man då
egentligen delat upp de olika storlekarna i. Vi har 10 kolumner för desktop, sen går vi ner. Vi fortsätter med 10 på laptop, liggande platta. När man kommer till stående platta så går man ner till 8. Liggande telefon så är det 5 och sen ner till 3 på stående telefon. Ni kan gå in på Less Framework om ni vill läsa mer om det. Jag tänkte också, här är ju då ett exempel på ungefär hur man kan jobba med det här gridsystemet. Man jobbar ju väldigt mycket med grupperingar av innehållet. Eftersom det ska ju liksom flyta på allt eftersom man går ner i storlek. Så här till exempel så ser man ju då att man har på 10 kolumner så har man delat upp det så här. Sen när man går ner i storlek så har man då, eftersom det här verkar vara väldigt prioriterat, så har man löst det på det här viset. Och så här kan man tänka och lägga ut sitt content innan man ens börjar med designen. Kanske man är på interaktionsdesignsnivå och leka runt med hur man ska gruppera olika contentdelar då. Här har du stående smartphone, liggande smartphone. Så det är ett bra sätt. Ni kan gå in på den här, det är en jättebra sida om man vill bli inspirerad. En annan grej på det är att Less Framework, där pratar man om att man... Det är inte direkt den här fullt responsive lösningen, för här har man valt att ha något som heter breakpoints, vilket innebär att när man kommer till en viss bredd i pixlar då, så ändras designen. Som vi såg på Attain Design där, så går den över till en layoutversion då. Så att det här kan vara ett exempel om man inte direkt har den här, om man har en begränsad budget till exempel, om man vill, det underlättar eftersom man tar bara fram de här 4 olika varianterna då. Och på det sättet det funkar det här, så är det, jag var inne på det kort om det här grid-system, flexibla image och media queries. Media queries är en teknik som hjälper oss att ta reda lite grann om hur sidan ska renderas. När vi bygger webb så fungerar det ju så att en webbklient, till exempel en telefon, kopplar upp sig till en webbserver och säger hej och hå, jag vill ha den här informationen från dig. Jag är en iPhone med Safari på. Servern skickar tillbaka 2 filer till viss del kan man säga. En med content, en HTML-fil, och en CSS-fil som säger hur contenten ska visas och appliceras. I den kan man ställa olika regler som säger om du är så här bred eller den här typen av device eller om du är liggande eller stående format, så gäller vissa regler. Och det är så man styr vilken typ av element och vad olika elementen ska ta vägen. Sen så finns ju elementen beskrivna och innehållet beskrivna i själva HTML-filen. Så man servas med samma HTML-fil, samma CSS-fil. Man kan se till att CSS-filerna skickas rätt till rätt device också i och för sig. Och sen appliceras de reglerna som gäller för det deviceet och den storleken. Och det finns lite, vi kommer komma tillbaka till det sen, att det finns lite faror med just bara att dra slutsatser om storlek också. Japp. Ja. Ett annat exempel på gridsystem är det här GridPack som är ett jättebra verktyg. Det är en byrå från England som har tagit fram. Gridpack.com kan ni gå in på och kolla. Det är egentligen ett verktyg där man kan gå in och labba lite med den här. Man kan se, man kan välja hur många kolumner man vill ha, hur mycket padding, gutter width och så vidare. Och se liksom, vad passar mig, vad passar mitt content? Så det är jättebra inspiration och man sparar jättemycket tid att använda den här. Sen det som är så himla bra med den här är också att när man har tagit fram ett gridsystem som men den här mallen fungerar jättebra, då kan man nämligen spara den. Man kan ladda ner dem så man får även en PNG-fil som man kan använda när man designar. Och man får även CSS. Så det är jättebra, det är verkligen kanonbra. Sparar jättemycket tid. Så gå in på gridpack.com om ni vill veta mer om den.
Vissa av de här funktionerna behöver man dock även lösa med JavaScript för att få vissa av de här funktionerna funka, som till exempel swipe och att man har rätt storlek på rätt bild som laddas för en mobilanvändare. Så CSS löser ett visst del för att se till att det anpassas storleksmässigt, men du behöver JavaScript också för att till att få viss typ av den här mobilkänslan och den typen av funktioner som man kanske är van från iOS eller Android. Så, då har vi pratat till viss del om varför det är viktigt med responsive design. Vad som löser det hela responsive design. Gridsystem, flexibla bilder, media queries. Vi har jobbat med några projekt. Vi tänkte dra 8 stycken lärdomar från projekt som vi har kört också. Vi tänkte börja med den här. Även hur hype det här än verkar vara just nu med responsive design, så är det ingen universallösning och det är inte ens en metod. Man kan inte säga att vi kör responsive webbdesign och då vet alla vad vi ska göra. Utan det är snarare ett mindset där man får lite råd på vägen hur man ska göra, men det löser inte allting. Utan man måste ha lite andra principer som guidar en på vägen när man kommer fram till vägskäl, när man ska fundera på ska vi gå det hållet eller det hållet, så behöver man fundera lite grann på hur man gör. Och kanske det viktigaste kompassen att ha med sig när man gör de vägvalen är, ja vadå? Jo, det är så här va, att det uppstår ju lite problem här. När man pratar olika storlekar på enheterna så det är ju inte så att alla smartphones är lika stora eller alla eller har samma upplösning eller alla plattor har lika stora och så vidare. Så vad som händer är att man kan liksom inte ta för givet att om det är inom den här storleken, inom den här pixelbredden, så serverar vi den här mobilanpassade versionen. Det är inte alltid så det är. Till exempel om vi säger att vi har en iPhone som har en Retina-display, då är ju skärmupplösningen annorlunda från en annan och då kanske den serveras fel. Så att man måste göra så här finjusteringar lite så baserat på hur det ser ut hos din användare. Också så här när man pratar om kontext, man kan inte ta för givet att alla som är på mobilen och surfar springer runt i affären och kollar liksom vad man ska köpa för mat eller du vet, man kan inte det finns olika ställen där man använder sin mobil eller sin platta. Så det viktigaste är att man måste verkligen känna sina användare och veta vad är det för behov de har, så att man kan baserat på det göra sina val hur man ska servera de olika versionerna egentligen. Flika in lite till där. Och det är ett exempel på det är till exempel en skärm som har en viss upplösning. En lika stor upplösning som en iPhone. Drar man en slutsats att jag är på stan och man har ett kontext som bara ska fungera för att vi är en mobil, så har man ju kanske gjort sig en liten otjänst på hur folk navigerar. Och kanske också storleksmässigt, även om man har en så här stor skärm, så hjälper det ju inte att man designar så att man inte kan se någonting. För folk kanske ligger i soffan och navigerar med en sån här. Så man måste känna sin användare och anpassa sig efter det man fick göra. Och så är det även med viss typ av funktion. Vissa typ av funktion kan ju till exempel vara jag vill hitta närmaste bankomat här utanför. Sitter jag på min PC och jag sitter till exempel hemma, då kanske jag vet var jag bor, vilket personnummer jag har. Eller personnummer, det vet jag, spelar väl ingen roll. Vilket postnummer jag har. Är jag här? Jag har ingen aning vad postnumret är här. Men jag har min mobil med mig, jag vill ha GPSen. Så det är svårt om man får liska ut lite grann så att man får olika valmöjligheter. Men just kontext och storlek på skärm är inte en slutsats på, som man kan dra om någon användare. Så att man delar upp att nu ska vi komma till en mobilsajt för mobil.aftonbladet.se för vi var på en viss version. Det är inte en slutsats man kan dra. Ja, just det. Ni har säkert hört Mobile First. Det finns till och med en bok som är skriven om det. Jag kan säga det, personligen så kan jag tycka att det har varit en bra approach. För att hur den är, när man jobbar med design så är det såklart lättare att gå från den svårare versionen upp till en lite lättare. Och svår menar jag att du ska designa någonting, det är otroligt mycket content på
en väldigt liten yta. Så det är svårare att designa. Så jag tyckte att det var lättare att börja från mindre till större. Och vad som också är bra med om man börjar med mobilen är att man tvingas verkligen att gå in på att prioritera sitt innehåll. Man fokuserar väldigt mycket på just ha en väldigt bra grund, att man kan sitt innehåll, man kan sin användare och man får liksom en bra, om man har en sån workshop innan så blir det bara lättare och lättare efter det. Och det är svårare om man börjar med en desktop-version och man har all yta liksom i världen att sätta sitt content på. Man behöver inte tänka så mycket. Man behöver inte tänka, men behöver jag verkligen den här informationen? Och det måste man verkligen tänka till på mobilen, att om det inte finns utrymme för det, ska det vara där överhuvudtaget? Man vill verkligen tänka till. Och det är det som jag tycker har varit bra när man har jobbat med mobil, från mobil och uppåt. En annan viktig aspekt är ibland så kan det finnas anledningar att bryta ut sin content. Jag brukar förespråka content på webbteknik, men om man har en specifik funktion så kan det också vara bra att kanske vilja göra en egen app för det där. Och vissa saker kanske finns bara ett värde när du har i appen. Så vi var inne på det här med GPS-positionen. En kund till oss, Liseberg, som vi har byggt till oss, de har en app där man kan se sig vart man själv är någonstans och kanske vill veta vart man går. Man kanske är ny i stan, vart ligger spelhuset. Det värdet har du inte jättemycket stort nytta utav när du sitter hemma på din PC, på din desktop. Men när du väl står där så har du ett värde att ta reda på vart det är någonstans. Eller vart dina vänner någonstans är inne på Liseberg, för du vill hålla reda på vart de är någonstans. Vad är ungarna, vad är frugan? Det där kan du göra. Och då är det mycket viktigt att liksom att man har anpassat sig till det, och därför behöver du bygga en egen app. Så ibland när du vill komma åt saker som finns i mobiltelefonen som GPS, kamera, accelerometer och de andra sensorerna som finns där, så kan det vara värt att bygga en app istället för att lösa det behovet då. En annan sak som är viktigt, det är samsyn. Och det har vi märkt de här projekten vi har gjort också, att visst, vi har byggt webb i 15 år. Alla vi som har gjort det, våra beställare har byggt webb i 15 år. Utvecklarna har byggt webb i 15 år. Designerna har byggt webb i en massa år. Frida är lite yngre, så hon har inte på många, så många år. Men vi har olika vi har olika perspektiv på det där. Och responsive webbdesign, alla kommer in med en föreställning om vad det är vi ska göra. Och begränsningarna är annorlunda. Fast den utvecklare ser det från ett helt annat perspektiv. Kunden från ett helt annat perspektiv. Och det är det här det handlar om till stor del också. Att vi måste ge upp kontrollen över exakt det 15 pixlar till höger om den. Eller 20 pixlar dit. Utan allt ska ju flyta och anpassa sig efter den devicen så bra sätt som möjligt. Så man måste lämna kontrollen. Och där har man väldigt olika åsikter om hur man gör rent tekniskt. Eller grafiskt. Eller interaktionsmässigt. Så Frida har ett litet exempel här på hur ni löste det. Ja, precis. När vi jobbade på våran responsive webblösning för det här företaget, så hade vi en workshop där vi var både utvecklare, interaktionsdesigners, designer och arkitekter med på det här mötet. Jag hade tagit fram en design för mobilen. Jag hade skrivit ut den i några versioner. Vi klippte upp designen och började diskutera, okej, men hur ska vi jobba? Hur ska vi gruppera de här olika content-delarna? Och det var jättebra, för utvecklarna kunde sitta och tänka kod. Interaktionsdesignerna kunde tänka interaktionsdesign. Jag kunde tänka, ja, men du, flyttar du den dit så måste den byta färg till det eller så, för annars blir balansen helt kajko eller så. Så vi hade en väldigt bra diskussion där, och det var väldigt vad ska man säga, man sparar väldigt mycket tid på det här. Och sen en annan grej som vi gjorde som jag tyckte var väldigt roligt. Vi klippte ut ett litet fönster. Så med väldigt enkla medel så gjorde vi ett litet fönster som var storleken på vad man skulle kunna se i en mobil. Och så drog vi den hela vägen för att se till att användarvänligheten skulle inte gå ner då, utan att när man hade grupperat om det här så kunde vi ändå kolla så här. Så det var jättebra grej vi gjorde. Bra tips. En annan grej var att allt eftersom jag tog fram designen så satte jag upp det på väggarna.
Så här till exempel ser du då att här är 8-kolumners versionen, här är 3-kolumner och här är 5-kolumner. Och vad som hände var att när vi jobbade i det här rummet, vi var utvecklare och designers då, om det var någonting som vi ville diskutera så kunde vi bara ställa oss upp, typ peka. Men du, den här, ska inte den bytas ut till den? Eller den här funktionen, hur fungerar den? Och sen kunde vi bara liksom gå ett steg hitåt och säga, ja men om den ändras så, hur ser det ut här och hur ser det ut där och där? Istället för att hålla på att öppna upp massa fönster och sitta på datorn och men kolla här liksom, men det, och så tar det massa tid. Va? Det är liksom onödigt. Så he upp designen på väggarna så att man verkligen får en överblick över alla dem. För det är väldigt mycket design. Måste jag säga. Det kan jag tänka er. Normaltvis så kanske man har jag vet inte, 15 eller 10-15 sidor gånger 4. Så det kan bli väldigt mycket. Ja, jag har varit inne på det här lite innan. När vi bygger webb annars så har vi en viss föreställning att vi gör all navigation och alla element baserat på en mus. Nu kanske vi har touch eller någon typ av sån här device som vi navigerar runt på, som vi sitter i soffan och navigerar. Så man måste fundera på vissa typer av element som just den här mouse over-funktionen som för att få upp viss funktionalitet och andra typer av inputfält, att de ska vara touchvänliga för den kontexten som det används. Och det är väl rätt viktigt att man tänker om på det där verkligen och inte bara gör som man alltid har gjort. Ja. Vi tänkte ta nästa. Den här har inget med responsive design att göra och jag, Frida, ville inte att vi skulle ha med den alls. Utan jag tog med den för jag vill ha lite med ett skämt också. Vi kan fundera på, vem saknas? Flash Gordon saknas. Vi ser till att bygga webb och ser till att allting funkar fint på alla typer av devices. Och så kommer vi till ett iOS-device, en Apple-device. Och vi får upp den där fina lilla ikonen på allting. Så det faller lite grann om vår content bygger på Flash. Så jag tycker det är väldigt viktigt att undvika det. Det är HTML5 som gäller, CSS3, JavaScript, flexible grids, flexible image och media queries. Det är så vi bygger webb helt enkelt. Sista grejen. Inget kan någonsin ersätta riktiga användare. Speciellt nu när vi funderar på i vilken kontext använder de det hela. De sitter inte på ett skrivbord framåtlutade över sin desktop. De är i en annan kontext och använder det här. Och om 2-3 år så är majoriteten av våra användare inte vid ett skrivbord och surfar. Därför är det väldigt viktigt att vara ute i den miljön de är och testa och se hur det verkligen funkar. Det här så ersätter ingenting. Vi kan dra alla slutsatser på vägen annars förrän vi har varit gjort riktiga intervjuer. Ja, vi har alltså pratat om varför responsive webbdesign är viktigt. Vad responsive webbdesign är. Hur det fungerar. Jag var inne på de här HTML5, gridsystem, flexibla image, media queries, JavaScript, CSS3. Ni hör att jag vill repetera de viktigaste punkterna. Vi har tittat på några exempel och vi har gett ett par råd från projekt som vi har lärt oss på. Är det någon som har några frågor? Ingen fråga. Frågan ni borde ställa till Frida är, kostar det här mer? Ja, det beror lite på egentligen från... Alltså, vilket läge man är i. Varsågod. Tack. Man brukar räkna på att ungefär 20-30% mer i kostnad från att ta fram en vanlig desktop-version av sidan. Men det beror lite på också vad det är man vill ha. Är det från scratch man ska göra det eller har ni en befintlig sida som ni vill göra till olika storlekar och så vidare. Så det är lite olika. Några andra frågor? Ja? Man har ett content management-system som egentligen levererar sidor för desktop. Då. Är det systemet som ska leverera det här också? Eller lägger man ett lager ovanpå? Eller vad? Du kan göra om din struktur och dina masterpage och CSS-erna. Och anpassa det helt enkelt. Så kan man fundera på, ska man vara helt flexibla och passa alla upplösningar? Eller räcker det med till exempel som Less Framework 4 olika storlekar? Och då kan man ju ta Less Frameworks som är en CSS och lite JavaScript och lägga på det och designa om de sakerna. Så man behöver inte börja om från början. Men det beror också på den kontexten man vill använda sig av det hela. Men CMS-systemet som ska stödja det? Om CMS-systemet kan stödja att du kan stoppa in vilken CSS du vill, så är det löst. Och det gör de flesta CMS-system idag. En bra fråga. Någon annan fråga? Inga fler frågor. Solklart. Alla går hem och gör det här. Det är bra. Fastnar ni så vet ni vem ni ska ringa. Ni ska komma till oss. Tack, det var det jag hade att säga.